Hej. Hej. Kalle Snäcka, audiolog. Hej. Jaha, då ska vi se. Det gäller dina hörapparater. Ja, jag tycker att de inte räcker till. Jag ska... Har du träffat en audiolog? Nej, vad är det? Hur som helst, dina hörapparater. Jo, jag tycker inte att de räcker till. Alltså, den hörsel du har, den hör du. Den kan jag inte göra någonting åt. Nej, men med hörapparater hör jag bättre. Du fick nya 2007. Då har du alltså 1,5 år kvar. Ja, men jag tycker att de här aldrig varit riktigt bra. Får jag se på dina hörapparater? Vi skulle kunna göra en audiometri, faktiskt. En audiometri, så kallat tal i buller. Upprepa det de säger. Nu hör du inget. Du ska upprepa det de säger. Nu tar vi om det en gång till, från början. Nu hör du inget. Nu hör du inget. Nej. Du ska bara upprepa det sista ordet. Nu tar vi om det en gång till, från början. Nu hör du inget. Inget. Nu hör du dåligt. Dåligt. Nu hör du bättre. Nu hör du allt. Kallt. Nu hör du bra. Bra. Bra! Du hör cirka 40%. Du hör cirka 40%. Här har jag din hörselkurva. Inriktad på en så kallad talbanan. Och vad jag kan se så passar dina hörapparater perfekt till din hörselkurva. Ja, men jag hör i alla fall inte så bra som jag skulle vilja. Har du provat CI? Nej, vad är det? Till och med Sveriges kulturminister vet ju vad CI är. Cochlea implantage, ett tekniskt hjälpmedel som opereras in i skallbenet och stimulerar hörselnerven. Kostar ungefär 300 000 kronor styck. Men jag tål inte blod. Inte mycket jag kan göra åt din hörsel alltså. Jag ska förklara hur det hänger ihop. Ett ögonblick bara.